Ludvig Aspling, migrationspolitisk talesperson. Regeringen ska tillsätta en ny utredning för att dra in förmåner för utvisade brottslingar. Vad det här förslaget handlar om i korthet, det är att personer som inte har rätt att vara i Sverige på grund av att de har antingen begått ett brott eller att de har utgjort ett säkerhetshot. Sådana personer som i vissa fall inte kan verkställas, det vill säga att de har ingen rätt att vistas i Sverige, men Sverige har inte möjlighet att skicka tillbaka dem till det landet där de kommer ifrån. Sådana här personer hamnar i en slags limbo, inte ofta självförvållat då från deras sida. Och det som händer idag, det är att de här personerna får ett uppehållstillstånd. Och det här uppehållstillståndet, det kommer med vissa rättigheter, till exempel möjlighet att jobba, uppbära vissa bidrag, tandvård och så vidare. Och det här tycker vi naturligtvis inte är rimligt, att man kan leva i Sverige på samma premisser egentligen som en lagligt, en person som vistas här lagligt. Och därför så förhoppningsvis, när utredningen är klar och vi kan presentera ett färdigt förslag, så kommer den här ordningen att ändras så att istället för att du får ett uppehållstillstånd i den situationen så kommer du att få uppskjuten verkställighet och att man helt enkelt får man får så att säga tillåtas vara kvar fysiskt, men man ska få ett minimum av rättigheter och möjligheter i Sverige. Och under hur lång tid försiggår den här utredningen? Utredningen, datumet är inte satt vad jag kan se, men jag är lite osäker på exakt hur lång tid det kommer att ta. Jag får återkomma till den frågan. Det stod även att den var satt i ett särskilt snabbspår för att kunna införa en lagändring ännu snabbare. Vad innebär det? Det innebär att regeringskansliet kommer att använda en särskild resurs som man har för speciellt prioriterade ärenden för att den här processen ska kunna gå snabbare än det annars skulle gå, helt enkelt. Processen har varit onödigt lång. Det här är ju inte första gången som det här förslaget kommer på tal, utan både Migrationsverket och vissa andra myndigheter har många gånger påtalat det här. Att det finns ett, alltså dels ett lagstiftningstekniskt problem kan man kalla det, men också ett moraliskt problem att såna här personer får vara kvar på samma premisser som laglydiga människor. Och dessutom så finns det ett tillkännagivande från riksdagen. Det fanns en riksdagsmajoritet för det här förslaget redan 2022, alltså innan förra riksdagsvalet, där riksdagen ställde sig bakom att göra någonting i den här riktningen. Så att det har varit en lång process och jag skulle säga onödigt lång. Det här är ju i min mening redan självklarheter. Den här typen av potentiella säkerhetshot eller personer som har begått allvarlig brottslighet, det är ju självklarhet att man inte ska kunna leva i Sverige och fortsätta bo kvar här precis på samma premisser som laglydiga människor. Fullständig självklarhet, och det är bara tråkigt att det ska ha tagit så otroligt lång tid innan det här har liksom kommit till skott. Men nu har det gjort det i alla fall. Ja, vi börjar ju se allt mer av det här, till exempel Säkerhetspolisen som uppmanar Migrationsverket att inte lämna ut lika många arbetstillstånd och uppehållstillstånd, och samt att vi såg en dubblering av indragen uppehållstillstånd förra året. Så är det. Och det här är ju också en viktig pusselbit för att de här besluten om att man inte får stanna i Sverige inte ska bli tandlösa. Därför att om det finns ett långvarigt sånt här verkställighetshinder så kan det ju hända att personen blir kvar här. Och då är det ju naturligtvis så att de här besluten blir ganska tandlösa om man kan bli kvar på samma premisser som när man bodde lagligt i Sverige. Och så ska vi ju inte ha det, naturligtvis. Och målet med den här utredningen, vad skulle du säga att det är? Ja, alltså målsättningen, det finns flera olika nivåer av det här. Jag skulle säga att för det första så är det en rent moralisk fråga. Alltså, vad det gäller till exempel någonting som jag hoppas på att man kommer komma fram till. Nu, det är ju inte upp till mig i det fallet, men jag hoppas att man kommer kunna dra in till exempel tandvård för de här personerna. Varför ska alltså dömda brottslingar och såna här terrorimamer till exempel, varför ska de ha gratis tandvård i Sverige när svenska pensionärer inte har det? Det är ju fullständigt vansinnigt. Varför ska man kunna jobba här till exempel? Det finns ingen anledning att liksom vara kvar här och jobba och försöka skaffa sig en framtid, därför att målet är att de här personerna i alla fall ska åka hem. Och i den praktiska delen då, så det som jag hoppas är ju att fler kommer att välja att återvända självmat.
För väldigt ofta när man har den här typen av verkställighetshinder så är det finerat. Det stämmer inte. Det här är någonting som man använder för att hänga sig kvar i Sverige. Och då är förhoppningen att man ska välja att helt enkelt återvända självmant, hoppas jag.